Tjena alla och jättetack för att ni köpte in er i denna rass. Så här ser det ut. Jimmy har 2, Jonas 2, resten till Niklas. Alla har betalt, så det är fantastiskt. Ska vi se, gå in på random. Kör vi 2. 1, 2. ...15.31. Stämmer bra. Och så kör vi tredje. Lycka till allihop. Det är en skräll. Jonas Eriksson. Stort, stort grattis. Tack alla ni andra också såklart.